Välkommen Gunilla Hallonsten. Tack. Du arbetar idag som policychef för Svenska kyrkans internationella arbete på kyrkokansliet. Vad gör du då? Vad innebär det? Ja, vad gör jag då? Då jobbar jag med de internationella frågorna för Svenska kyrkan. Det vill säga, hur samverkar vi med andra kyrkor runt om i världen? Hur arbetar vi tillsammans med andra kyrkor med fattigdomsbekämpning? Med att mänskliga rättigheter ska finnas för andra människor runt om i världen. Vi arbetar med kyrkosamverkan, ekumenik, vi arbetar med teologisk utbildning och så vidare. Och det specifika för policy och för mig, det är att framförallt jobba med de politiska frågorna och påverkansfrågor. Så att det är att vara i dialog med beslutsfattare i Sverige, ibland på EU-nivå, och när det handlar om frågor som jämställdhet, genus och HIV, så även på FN-nivå faktiskt. Så Svenska kyrkan har ett starkt internationellt arbete. Om du inte hade jobbat inom kyrkan, var hade du varit då? Det brukar mina barn fråga mig. Det har de gjort liksom över åren. Så säger de, om du inte hade blivit präst, mamma, vad hade du gjort då? Och då säger jag, men jag har alltid velat bli präst. Så att det är liksom, sen jag var 14 så visste jag att det var präst jag ville bli. Samtidigt som jag växte upp i helt sekulärt sammanhang, så att det var ett beslut att ta som inte var givet. Mm. Så tyvärr, ja, kan återkomma lite hårfrisörska har de föreslagit ja. Annars mina barn. Det är bra bland att inte barnen bestämmer allt. I kyrkoordningen så står det att biskopen ska leda och inspirera kyrkan i stiftet. Hur vill du leda och inspirera om du blir biskop? Ja, det tänker jag att leda och inspirera, det bygger på att man gör det tillsammans. Att det är en gemenskap. Och där tänker jag stiftet, att man jobbar tillsammans med vad vill vi uppnå? Vilken vision vill vi ha? Hur vill vi verka och agera som stift? Och att inspirera, det tänker jag att skapa, liksom vara med och skapa frimodighet och glädje i kyrkans arbete och en stolthet över Svenska kyrkan och över Västerås stift. Det tänker jag. Mm. En biskop fungerar ju som symbolfigur och talesperson för kyrkan. Hur ser du på din roll i media? Ja, i det internationella arbetet så är vi arbetar ju mycket med media och medialt, så att det tänker jag är en given del för mig redan nu och skulle kännas givet också som biskop. Mm. Kommer du att finnas på Facebook och Twitter? Ja. Mm. Gör du det nu? Ja. Hur skulle du själv beskriva din styrka i uppdraget som biskop? Jag tänker att jag tycker att det är roligt att leda ett arbete och att vara med och visa vägen. Och jag tycker att det är roligt att få ett mandat att inspirera. Så för mig så det finns liksom en glädje i att säga det här är Svenska kyrkan. Det här kan vi uppnå tillsammans. Vi kan vara stolta tillsammans över både det lokala och det globala arbetet som vi befinner oss i församlingen både här och där. Mm. Vad av dina kunskaper och erfarenheter skulle vara en tillgång som du har med dig in i sånt här jobb? Mm. Där tänker jag att från församlingsarbete har jag arbetat mycket med gudstjänstförnyelse. Jag är prästvigd för Lunds stift och där har de under många år haft ett utvecklingsprojekt just med gudstjänst. Och där man på bred front har jobbat med gudstjänstförnyelse. Så det är en del. Där har jag också jobbat med flyktingfrågor och specifikt med själavård på förvaret i Malmö. Och varit tvungen att lägga ner mycket energi på vad betyder själavård i Sverige idag. Och sen genom åren i södra Afrika, jag har jobbat i Sydafrika och i Swaziland i 5 år med
kyrkor och med civila samhället kring HIV och genusfrågor. Och där har jag varit i praktiken verkligen i det diakonala arbetet. Och sett hur en kyrka kan förändras inifrån genom den diakonala handlingen. Och hur det informerar teologin och igen skapar nya diakonala handlingar. Så jag känner att jag har en bred erfarenhet. Vad gäller också några år har jag jobbat vid Lunds universitet som lektor och Malmö högskola och Växjö universitet. I beteendevetenskaper, framförallt religionssociologi och religionspsykologi. Så att det med undervisning och lärande är också en viktig del för mig. Mm. Hur är du som chef? Ja, jag vill som chef främja och se att mina medarbetare är kapabla människor i de uppgifter de är satta att göra. Och sen vill jag coacha dem och finnas med i dialog och samtal. Vi ska ha en gemensam riktning och jag vill vara med och uppmuntra den riktningen. Men jag vill också att det ska finnas utrymme och frihet för individuella initiativ och att man känner sig trygg, att man har med sig mig och att man kan jobba på. Och jag säger så eftersom jag jobbar som chef för policyarbetet där det händer mycket och snabbt saker och ting. Det är både i relation till media och till beslutsfattare. Och då, för att vi ska vara trygga i det arbetet, så har jag jobbat mycket med hur kan dåvarande internationella nämnden och nu rådet ta ett beslut om en slags ram om att det här tycker och tänker vi i den här frågan. Då är förtroendevalda också trygga i vad vi gör för någonting. Det händer inte saker som inte förtroendevalda, som ändå är styrningen av arbetet. Och likaså är medarbetarna trygga i att det är det här jag har faktiskt ett stort utrymme att jobba på, resonera, vara i dialog och påverka. Mm. Men alla är inte överens. Man kan inte alltid få alla överens. Hur hanterar du det när det är starka åsiktsskillnader? Det är ofta starka åsiktsskillnader. Mm. Och då är det dialogen som gäller. Och där jag känner mig inte rädd eller oroad för konflikt. Men jag tror då, är det en konflikt, då behöver man direkt prata med varandra. Och ibland behöver man någon som medlar i den konflikten. Men det är sånt som jag vill att man utför och gör direkt. Man tar tag i konflikten. Och det betyder också att man kommer inte alltid till samma ståndpunkt. Det är inte möjligt alla gånger. Men då har man åtminstone lyssnat på varandra och vet att här står vi nu. Och sen behöver ju då, beroende på var i en organisation konflikten ligger, så måste beslut tas någonstans. Mm. Om du skulle bli biskop i Västerås stift, hur skulle det märkas på kort sikt, säg på ett år, att det är Gunilla som är biskop? Mm. Ja, det jag har sagt och skrivit hittills nu, det är att jag vill att barn och unga ska vara aktivt deltagande i processer och beslut som tas. Vi ska jobba med barnkonsekvensanalys rejält. Och den differentierar att barn är inte bara ett begrepp, utan då ser man liksom mångfalden i det. Det är en sak som jag vill göra. En annan sak som jag vill arbeta med direkt, det är just hur det lokala arbetet här känner sig berikat av att vara en del av den världsvida kyrkan. Vi ingår i ett enormt stort sammanhang och gemenskap där vi har mycket att lära av varandra. Så den utblicken, och det tänker jag att Västerås stift har ju redan ett väldigt starkt internationellt engagemang. Så att det är ju bara att få vara med och utveckla det. Den tredje delen är att direkt börja jobba på hur ska vi som anställda i Svenska kyrkan och förtroendevalda känna en stolthet och en glädje och frimodighet i att vara kyrka. Det är jätteviktigt också. Och en fjärde sak. Det här att som Västerås stift också redan är mycket
mycket genom sitt internationella engagemang att vara en relevant samhällsaktör. Att kyrkan är en del av ett lokalsamhälle men också ett större samhälle. Där man har möjlighet att påverka och bidra för att skapa ett gott samhälle helt enkelt. På lite längre sikt, 5 år, vad skulle märkas då att det var du som blev biskop om det blir så? Ja, men då lever vi barnkonsekvensanalysen fullt ut exempelvis. Och då är de relationerna med det internationella, då är det en ännu mer integrerad del. Och vi har gemensamt formulerat vad vi vill med det. För jag tänker också att tillsammans i ett stift behöver man på bred front komma fram till vad är det för riktning vi vill ha, vad är det vi vill åstadkomma, vad är viktigt för oss i det här stiftet, i den här tiden, i den här kontexten. Alla ni kandidater har ju fått ange ett favoritbibelord på hemsidan, och ditt var då Johannes 10:10. Jesus säger: jag har kommit för att de ska ha liv och liv i överflöd. Varför valde du det citatet? Jag valde det för att det betyder väldigt mycket för mig, det ordet. Och det kommer egentligen från de åren när jag jobbade med HIV i södra Afrika. Och där det var viktigt att se arbeta med inklusivitet. Den som är HIV-positiv behöver inte marginaliseras eller uteslutas. Och för mig är det viktigt att liv i överflöd, det inbegriper oss alla. Så texten hänger ju också ihop där med Jesus som grinden och att öppna upp grinden och att både låta det vara ett flöde i en vila och att komma ut och vara i en mångfald. Och det här liv i överflöd, Gud som kärlek och liv i överflöd, det är pelare i min tro och i mitt förhållningssätt. Vad är det som har format din egen tro? Ja, där är jag, som jag sa inledningsvis, att jag är uppvuxen helt i ett sekulärt sammanhang, om man säger så. Så att jag har liksom valt min tro själv från det att jag var liten. Så att exempelvis när jag avgörande punkt var att i Skövde delar man ut barnens bibel. Och då på den tiden, nu är jag ju ändå snart 50, så på den tiden så då tog alla mammor sina barn dit och så fick man barnens bibel. Och då har jag fortfarande minnen av hur jag går fram och tar emot barnens bibel som jag sen tvingade min mamma att läsa då kväll ut och kväll in. Och sen när jag själv kunde läsa så sökte jag upp barnkören. Och det var helt strategiskt, för då visste jag att jag fick fira gudstjänst varannan vecka. För då sjöng kören i Sankta Helena kyrka i Skövde. Och så att jag har liksom drivit på, det har funnits en inre drivkraft, en inre kallelse hela tiden. Och sen har jag också fått uppleva goda sammanhang och fått känna att jag är en del av den gemenskapen väldigt tydligt. Men det betyder också, när jag har arbetat som präst, att det här med människor som lever i marginalen eller inte får vara med, eller om man säger att nej, men barn, hur kan de veta någonting om Guds tro? För mig är det inte så. Det är så att barn vet någonting om Guds tro, för jag har den erfarenheten själv. Så, och det här också med inklusiviteten efter åren i Afrika är en avgörande del. Och det som också format mig väldigt starkt, både åren i Kirseberg med en rik liturgi och inklusiv teologi. Och sen åren i Afrika där tron liksom satte sig i maggropen. Det fanns teologiska kriterier som jag inte kan väja från i mina upplevelser där. Och jag var tvungen att hela tiden prövas i det på ett intressant sätt. Och där jag också var tvungen på ett sätt som vi ibland inte behöver i Sverige, att lita på andra människors hopp och leva det. Jag gjorde inte så stor skillnad de åren jag var i Afrika. Men jag fick förebilder. Det var andra människor som visade att där man inte tror att det finns något liv eller något hopp,
där finns det ett trotsigt hopp som kan dra oss igenom i det mörkaste av mörker. Och det är Gud i det. Gud är kärlek i det. Har du någon talang som inte alla känner till? Vad säger du? Någon talang som inte alla känner till? Jag tror inte så många känner mig här, så jag kanske har talanger som inte alla känner. Ja, det här att jag är kyrkomusiker också, det är inte många som känner till det. Men under många år har jag spelat orgel, sjungit väldigt mycket. Och ville, innan jag förstod att även jag skulle kunna bli präst. För jag hade aldrig träffat några kvinnliga präster, men jag visste å andra sidan inte heller att det fanns motstånd mot kvinnliga präster. Så att, det var liksom som en skyddad bubbla. Men då tänkte jag att jag ville bli kyrkomusiker. Jag trodde att det var det som var min. Så där har jag en talang, förhoppningsvis. Församlingens grundläggande uppgift är ju, som du vet, att fira gudstjänst, bedriva undervisning och diakoni och mission. Och undervisning kopplas ofta ihop med ungdomsarbete, även om det naturligtvis är gudstjänst och mission och allting. Och vi har två ungdomar som är ungdomsrådgivare som vill ställa ett par ungdomsfrågor. Ja. Välkomna. Hej. Vi undrar hur du räknar med Svenska kyrkans unga i din vision. Du var ju in lite på det, men det är hur du räknar med att arbeta. Jag tänker att Svenska kyrkans unga är en given del i ett visionsarbete. Och att på något sätt, i och med att Svenska kyrkan har tagit ett beslut om barnkonsekvensanalysen, så har vi både metod och redskap och mandat att arbeta på det viset. Så att man kan inte längre, som tur är, säga ska det vara eller ska det inte vara, utan det ska vara givet helt enkelt. Hur vill du att ungdomsarbetet i församlingarna och arbetet med Svenska kyrkans unga ska förbättras? Och det är faktiskt en klurig fråga. Jag vill att det ska förbättras. Jag har erfarenheten igen från det internationella, där vi försöker jobba på med att ungdomar på församlingsnivå ska vara aktiva i internationella grupper. Men där jag ibland ser att man kan bli lite gisslan om man kommer in en ungdom i en väldigt given grupp. Så att här är det att igen på bred front ge mandat och legitimitet och också ta det som Svenska kyrkans unga och säga vi vill vara med i det här. En annan sak var när vi var i Busan med kyrkornas världsråds assembly. Då valde Svenska kyrkan på nationell nivå att bjuda in från Svenska kyrkans unga en från varje stift att vara med. För att just vara delaktiga och kunna vara de som kommer tillbaka till sina stift och lär andra om det. Så att man får också en position i det arbetet. Mm. Är ni nöjda? Ja. En stor fråga, och kanske en svår fråga, är om du tittar på Svenska kyrkan i Västerås stift, vad tror du är de största utmaningarna de kommande 5 åren? Jag tänker utifrån igen då ett lokalt perspektiv som ändå måste hänga ihop med vad händer i resten av världen. Och då ser jag direkt 2 stora frågor. Det ena är migration och därmed det som då landar i Västerås stift möjligtvis med flyktingarbete. Och hur man gör det flyktingarbetet. Inte bara att, men hur man gör det. Det tror jag. Så att människors värdighet främjas helt enkelt. Det tror jag är en viktig sak. Och att se det som en tillgång i det lokala sammanhanget. En annan utmaning är hela arbetet med klimaträttvisa. Och också då i lokala församlingar frågor som miljödiplomering. Hur gör vi? Vilket ansvar tar vi? Hur är vi medskapare i det som händer i vårt samhälle? För jag tänker att när man har den typen av uppgift, så har man också ett tydligt fokus i sitt församlingsarbete. Mm.
Vad ser du som församlingarnas största behov när det gäller stöd från stiftet? Vad kan du som biskop bidra med där? Det är en tolkningsfråga där med tillsynsansvaret då. Jag tänker till det som är min egen erfarenhet är ju också att en biskop ska vara en andlig ledare och vara tillgänglig som andlig ledare till präster men också diakoner. Det är en viktig del. Och sen ett stöd generellt. Jag tänker, det är ju organiserat och strukturer och så. Men den personen behöver på något sätt vara, som biskop behöver jag vara tillgänglig. Jag behöver besöka, lära känna det här stiftet. Mm. Antalet medlemmar sjunker ju i Svenska kyrkan. Mm. Är det här någonting som man ska försöka påverka och i så fall hur? Mm. Där tänker jag egentligen två saker. Det ena är hur att nu också när det snart är reformationen här och så, hur att tänka doppastoral och dopteologi ur ett reformatoriskt perspektiv helt enkelt. Hela tiden tänka förändring, förnyelse. Hur behöver vi tolka i vår tid? Och i den här kontexten som är Västerås stift, vad dopet ska betyda. Jag tänker de som också har i väntan på dop, hur arbetar vi med dem i en doppastoral? Hur arbetar vi med vuxna kring med en doppastoral och inbegriper det eftersom vi är, det är en nytt samhälle, en ny tid i det. Och sen det andra är att hela tiden förstå sin roll och sitt uppdrag i samhället. Så att man både bidrar men också utmanar när man ser att det är orättvisor av olika slag. Och det gäller orättvisor i både ekonomiska, sociala och ekologiska orättvisor. Mm, det kan ju slå åt båda håll det där. Att ja. Vara tydlig som kyrka och en del blir arga och går ur istället. En del blir arga och går ur istället. Ja. Men där igen vill jag koppla tillbaka till frimodigheten. Jobbar vi i stiftet på bred front med vad är vårt uppdrag? Vilken vision vill vi ha? Då det blir en tydlighet som vi då gemensamt jobbar fram. Mm. Västerås stift har ett antal prioriterade områden. Och ett handlar om stiftet som utjämningsfaktor. Och religionssociologen Jonas Brubander har talat om en kyrka och ett samhälle som glider isär. Mellan fattiga och rika delar av landet, fattiga och rika församlingar. Mm. Vad vill du att stiftet, vad tycker du stiftet kan göra för att utjämna så gott det går eller bromsa det här? Inom kyrkan tänker du utjämningssystemet, det vi så att säga har makt att, vi förfogar över den makten faktiskt. Ja, det är en problematik, för det är klart, har man någonting så är det svårt att ibland att dela med sig. Så att där får vi ju se vad vill vi uppnå tillsammans. Och om vi ser att det är församlingar som har svårt att genomföra verksamhet som vi ser är grundläggande, församlingens grundläggande uppgift till och med, då måste vi dela med oss och jobba med utjämningen. Hur ser du på de ideella medarbetarnas uppgift och roll i stiftet? Mm. Jag tänker att det är avgörande att de finns. Och jag vill räkna in dem. Nej, jag tänker utifrån erfarenhet att ha arbetat med volontärer i södra Afrika. Där allt arbete utgår faktiskt från vad volontärerna har möjlighet att göra. Så ser jag att vi kan mobilisera och vi kan göra fantastiska saker tillsammans. Men jag tror att då måste vi räkna med volontärerna som grupp. Och vi måste också främja vilket utrymme de ska få ha. Vad de ska få lov att göra. Så att vi som anställda också jobbar tillsammans med volontärer. Det finns ju mer arbete att göra än vad det finns människor att utföra det, tänker jag. Så att det behöver ju aldrig vara en konkurrens egentligen mellan anställda eller frivilliga.
Utan det är mer vem gör vad. En sista kort fråga. När det gäller det här med social ekonomi, också ett prioriterat område. Mm. Tycker du kyrkan ska ge sig in där och på i så fall på vilket sätt? Utifrån ett stiftsperspektiv. Ja. Jag tänkte lite på det faktiskt när jag åkte hit. Mm. För att jag tänker kyrkan som välfärdsaktör. Vad har vi för uppdrag här? Och då tänker jag att det samhälle vi ser idag med statens, kommunens, landstingets ansvar är inte vad det var tidigare. Och vad behöver vi? Hur behöver vi vara en viktig aktör i det? Och där blir hela frågan också om entreprenörskap och församlingarnas ansvar i att se vad behövs i vår församling. Jag tycker du att kyrkan ska ge sig in? Jag tycker det utifrån modellen Bräcke diakoni. Mm. Du ska förklara det. Mm. För att de har arbetat Bräcke diakoniinstitution med att genom diakonala institutioner, den vinst man får från det, arbetar man med specialiseringar för att utveckla det man ser som viktigt i kyrkan av diakoni. Så att då blir det ett system där man hela tiden förbättrar. Använder den vinsten till att förbättra det diakonala arbetet och specialisera. Och det tror jag är en positiv sak att göra. Tack så mycket. Vi ses om en liten stund igen. Ja, det gör vi. Tack så mycket.